Hej, välkomna till Mediegymnasiets tv-studio belägen här på entréplanet. Jag och Jessica som ni såg här kommer att hålla i sällskap den här första kvarten. TV kommer ju sända tillsammans med radio varannan kvart. Så att kvart över kvart i så ser ni oss här i tv-studion och hör radio halv och hel. Vi har även två externa kameror, en i receptionen och en i kafeterian. Nu ska vi över till FAM i kafeterian. Hej och välkomna till Mediegymnasiets andra våning. Här har vi en stor kafeteria som ni kan gå och ta en fika eller äta en lättare lunch till bra priser. Där kan ni även se våra tv-sändningar och lyssna på radiosändningarna som kommer varannan kvart. Här på andra våningen så har vi även en lång redigeringsstudio där vi sitter och redigerar våra material som vi har filmat. Och vi har även en allmän datasal där ni kan gå in och leka lite på internet. Lite längre ner i korridoren så har vi grafisk formgivning där ni kan se på elevarbeten från årets gång. Här har vi Jeanette, välkommen in i bild, som går i första ring här på gymnasiet. Hur tycker du att ditt första halvår har varit? Jag tycker det har varit jättebra. Det är jättebra lärare. Eleverna är jättetrevliga. Det är jättebra stämning på skolan. Och man får vara den man är. Alla har olika personligheter. Jag tycker det. Ja, det är verkligen något som är karakteristiskt för mig. Det är så många olika människor. Och alla passar in. Jo, det har man ju hört också. Vad har du läst nu hittills under ditt år? Vi har haft samhälls... Varje årskurs är det tre klasser. Och så har vi läst tv då. Och lite 3D. Grafisk form heter det. Vad tyckte du om grafisk form till exempel? Det har varit lite rörigt för att vi har bytt lärare hela tiden. Men tvn har varit jättekul. Det är verkligen inspirerande. Ja, en heder till vår underbara lärare Kajsa där. Ja, Kajsa är jättebra. Ja. Som ni märker så har vi väldigt roligt här på Mediegymnasiet och det finns plats för alla människor. Ni är välkomna upp hit till kafeterian och även att vara gäst hos mig. Tillbaka till studion. Ja, det verkar ha kommit en hel del folk redan. Tack så mycket FAM för den rapporteringen. Som Jessica sa här innan också så har vi ju två stycken externa kameror på skolan. Vi såg den utanför kafeterian nu. Men nu ska vi över direkt till vår reporter Jonna Isaksson som står i receptionen. Här står vi med Katarina Bergman som är lärare i svenska, engelska och kultur och historia på skolan. Och som också har hand om våra guider här. Vad visar ni? Vi visar hela skolan, för skolan är inte så väldigt lätt att orientera sig i om man kommer utifrån. Så vi börjar på tredje våningen, där visar vi då grafisk form. Nej, det ligger inte webb. Och 3D, och sen på andra våningen grafisk form, och sen TV och foto. Så vi försöker hinna med alla stationer i karaktärsämnen. Men så har vi också en hel del kärnämnen som visar vad de håller på med. Och det är för att alla ska känna att man har sett och känna sig välkomna framförallt. Sen har jag ju hjälp av mina eminenta ettor. Kan ni komma några ettor så här? Ja, det är inte så. De ska inte vara blyga, men däremot så tycker jag det är väldigt trevligt att ha ettorna för att de står ju väldigt nära niorna och kan ja, kanske vara behjälpliga då om niorna funderar över saker och ting. Det blir inte sådär jätteproffsigt, men vi tycker att det blir ganska bra. Så om ni känner för att bli guidade på skolan så är det bara att komma ner till receptionen. Så står Katarina och hennes ettor här nere och hjälper er. Så det var allt för mig. Så nu går vi tillbaka till studion. Tack så mycket, Jonna. Vad trevligt att få höra av Katarina om guidningen. Ja. Vi ska berätta nu lite vad som händer på de olika våningsplanen ordentligt. På plan 1 här, entréplanet, så är det i U11 har de journalistik. TV-studion är vi här som sänder både kvart över och kvart i. Fotolabbet ligger också längst ner i korridoren. Radiostudion kan man också hälsa på i, där Tobbe och Kalle och Tobbe sitter och sänder.
Precis. Björn Johansson, välkommen upp på podiet. Lite sen, men ändå, det kanske är ett kännetecken, eller? Ja, lite grann. Jag... Ja, du är duktig ändå, tycker vi. Välkommen. Björn, det är inte så att det är ditt, det är inte så att det är ditt första öppet hus det här, eller hur? Nej, det är det inte, utan jag har väl varit med om, jag tror det här är 7:e eller 8:e. Finns det, på mediegymnasiet så brukar det ofta komma upp nyheter inför terminstarterna. Mm. Det finns ofta, man integrerar ämnen och man hittar på, det är väldigt nytänkande. Vad är det som är nytt för i år? Ja, i år är det faktiskt en ganska stor förändring från att börja årskurs 1. Därför att där har vi organiserat på ett helt annat sätt än som ni hade det. Nu har vi slagit ihop så vi har liksom, vi kallar det för block. Så vi har 3 stycken block. Och där karaktärsämnena är så att säga ledande för de här blocken på det sättet att blocket heter då grafisk form foto. Så har man det i 12 veckor. Och samtidigt så koncentrationsläser man ett fåtal kärnämnen. Kanske 2 eller 3. Jag tror oftast är det bara 2. Och sen så efter 12 veckor så flyttar man till nästa block. Mediegymnasiets tv-studio än en gång. Vi är ju på entréplanet som ni säkert vet om ni redan har varit här och besökt oss. Att börja på mediegymnasiet till och med kanske innebär att man måste göra vissa uppoffringar. Inte livsavgörande, men jag tillsammans med ungefär 30% av de som går här på skolan har gjort det. Flyttat hemifrån. Jag kommer från Stenungsund som ligger utanför Göteborg, cirka 50 mil härifrån, och att pendla är ju inte tal om. Så att jag själv fick utnyttja mina långväga släktkontakter och lite levnadskonstnär, det dör man ju inte av att vara, eller hur? Ni kommer i det här programmet att få möta personer med lite olika bakgrund och erfarenhet av att flytta hemifrån vid tidig ålder. Dessutom så får vi besök i studion av filmkillarna Tobbe och Tobbe som kommer hit och visar smakprov från deras kommande dramaproduktion Larsson. Men nu till våra gäster. Välkommen hit säger jag till Jenny Ernedal som har flyttat från Stockholm, till Stockholm från Mora. Tack. Välkommen. Jeanette Andersson. Som kommer från Myggornas paradis Umeå. Ja. Våran går i 1:an kan jag väl också säga. Ja. Dan Pettersson, ja. Välkommen. Kommer går i 3:an här på mediegymnasiet och kommer ifrån Småland. Och du har varit inackorderad sin start här. Mm. Sen du flyttar hit. Ja. Välkomna alla 3. Tackar. Att ni kunde komma. Mm. Jag kan väl bara prata med dig först Jenny. Från Mora alltså. Mm. Vad fick dig att komma till mediegymnasiet i Nackastrand? Jag sökte till både Nacka och Uppsala, mm. Men jag ville helst gå i Nacka för vi var ner här på en sån här öppet husdag och hälsade på. Okay. Och jag tyckte att det såg väldigt fint ut och jag tyckte verkligen, jag fick första intrycket av skolan var helt underbart. Jag kände att här vill jag verkligen gå. Så då var det bara... Skön känsla för dig. Ja, det var jättekul faktiskt. Hur var det för dig Jeanette? Ja, först ska jag väl tillägga att jag kommer inte från Umeå, utan okay. Jag kommer från en liten ort som heter Robertfors, där Sahara Hot Nights också kommer ifrån. Men man kan väl likna det med fucking Åmål ungefär, för det är, ja. Men ja, hur det kändes för mig? Ja, hur kom du hit, så att säga? Ja, anledningen, det var väl, jag kände att jag ville komma till en storstad. Mm. Och Stockholm är ju en väldigt stor stad. Jo, jag känner att jag ville ha kul. Mm. Även fast jag skulle plugga då. Dan, hur hamnade du här? Jag hittade en annons i någon tidning vi fick. Så jag hade inte varit här innan eller någonting. Okay. Så jag hittade en annons i tidningen som vi fick
innan vi skulle söka till gymnasiet. Och sen hade jag länge tänkt så att jag ville gå någon annanstans än hemma då. Men då sitter vi här, fyra stycken inackorderingsproffs, för det är vad vi är allihopa. Berätta lite om era erfarenheter om inackorderingen. Vad är det enda alternativet så att säga? Eller? Ja, för mig var det väl det till att börja med. För att det är ju, man kan ju inte direkt gå och köpa en lägenhet. Nej. På en gång. För jag menar, de kostar ju lite grann, det gör de. Så vi fick ju leta reda, eller jag och mina föräldrar hjälpte oss åt att leta reda på ett rum då. Mm. Som jag kunde inackordera mig, som inte var allt för dyrt och sådär. Så. Vad betalade du hyra för? 2 000 kronor. Men det är ju väldigt synd att det inte finns lediga lägenheter. För helst av allt hade man ju sett att man hade fått något eget. Mm. Mm. Är det målet det, att kunna så småningom flytta till något eget? Eller? Ja, självklart. Ja. Mm. Man vill ju kunna bo ensam. Ja, snart 3 år inackorderad. Ja. Nej, men alltså det har funkat bra för min del. Det är klart att man stör sig lite på den man bor med ibland och sådär. Ja, du bor dessutom tillsammans med någon som du pluggar med där. Ja, vi har varsitt rum. Det funkar bra. Vi bråkade jättemycket i början. Men nu går det bra. Nu funkar det ganska bra. Ja, vad skönt. Mm. Vad är det absolut bästa med att bo hos någon annan då? Du måste ju anta att det finns några positiva sidor på det också. Det är ganska skönt att slippa ha ens föräldrar som gnager på en hela tiden och sådär. Det är väldigt skönt att slippa dem. Mm. Fast det är lite tråkigt att man inte har dem i närheten också ibland. Så här. Men det är ganska skönt att slippa dem. En annan fördel som jag tycker, det var att när jag kom ner hit, då kände jag inte en enda. Mm. Så att då hade jag i alla fall någon att prata med, jag slapp vara själv och så. Mm. Så det kändes ju ganska tryggt i och för sig. Mm. Vi ska gå till receptionen nu där vår reporter Etty Igel finns på plats. Ursäkta mig, vi ska köra en spelning här. Du kan flytta oss lite grann. Det är en meter åt höger bara. Ja, nu står jag här med Vidar som går i ettan och hans pappa. Var kommer du ifrån? Från Kopparberg. Från Kopparberg. Varför valde du just den här skolan? Ja, jag såg en annons då, någon medieguide, heter gymnasieguiden där. Och jag tyckte det verkade vara en bra skola. Jag var lite intresserad av en liten 3D och så också. Okej. Okay. Var exakt ligger Kopparberg? Exakt vart. Örebro län. Då har du fått fylla lite hemifrån då, för du tänker väl lite pendla varje dag? Nej, det är 25 år ungefär. Hur känns det att han har flyttat hemifrån? Det är stort, det är en omställning när första barnet flyttar hemifrån. Spännande. Blev du chockad när du fick höra? Nej, jag blev inte chockad. Vi fick det här väl i små gånger när vi hittade informationen om gymnasiet och så var det. Det passade vidare. Det var ju liksom bara att försöka förbereda det så bra som möjligt. Var ni här på något öppet hus? Har ni varit och sett skolan innan Vidar kom hit eller? Vi hann med en specialguidning i våras innan han bestämde sig definitivt. Vi gick runt där och tittade. Ja, hoppas att du trivs här på skolan. Och tack så mycket för att ni ville bli intervjuade. Tack. Etty Igel, vilken koll hon har, vår reporter. Vi ska återvända till skolan om en stund. Vi har ju våra 3 inackorderingsproffs här. Alla bor inackorderade och har flyttat hit till Stockholm från annan ort. Vad är det absolut sämsta, skulle ni kunna säga, med att vara inackorderade? Du har en ganska stor familj, vad jag förstår. Det är 5 barn och sen mamma och pappa och 2 till inneboende förutom mig i huset. Så vi är 10 personer och det är ganska mycket folk och det blir lite jobbigt. Och det är så de ganska små barn också som skriker på nätterna. Känner du att du får det privatliv som du kanske behöver? Ja visst, det får jag. Jag har ju ett eget rum som de går ju inte in där. Mm. Vi som bor inackorderade, vi bor högst upp då, så vi har liksom en våning för oss själva i stort sett. Så, och det är ganska trevligt ändå med folk runt omkring sig, men det kan bli lite jobbigt ibland. Jag förstår det. Vad säger Dan då, som har varit inackorderad så länge? Du ser kanske inga negativa sidor. Jo, alltså det gjorde jag självklart, men
där jag bor, det är, jag bor hos en man då som bor själv. Han har två barn där ibland, som är, de är 6 och 8 år. Det måste vara drömmen. Så det är inte så farligt, och han är inte hemma så himla mycket heller. Så att, nej. Men nackdelen är, det är väl att man vill ha sitt eget egentligen. Man vill ju hellre ha sitt eget. Liksom. Det känns inte som man kan inte, man kan ju inte liksom hitta på allt för mycket med hur mitt rum ska se ut och sådär, kan ju inte ändra på hur mycket som helst, utan dessutom är det ganska litet, så det finns inte så mycket utrymme för förändringar heller. Mm. Okej, okay, det finns både positiva och negativa sidor på detta, det märker vi. Men att inakodera, att vara inakoderad är ändå ett sätt man kan bo ganska schysst på, eller hur? Ja. Det kan jag väl avrunda. Tack Jenny, Jeanette och Dan för att ni kom hit. Vi ska fortsätta prata film strax här faktiskt. Först ska vi gå ut till ett igen som befinner sig i receptionen. Jaha. Ja, då står jag här utan några gäster, tyvärr. Utan några att intervjua. Jag stötte just på några som kommer från Ludvika. Vi har fler som kommer från Ludvika som går i trean också. Och just nu så sänder vi direkt från studion. Och så pendlar vi mellan receptionen där jag står och kafeterian där Fram står. Men nu ska vi tillbaka till studion där Fredrik ska berätta lite mer. Mm, klart att jag är beredd. Vi har bytt gäster i soffan för att visa på den otroliga bredd av inriktningar inom medieyrket som går att välja här på Mediegymnasiet. Och jag hälsar välkommen till Tobias Karlsson. Tackar. Och Tobias Kindblom. Tackar. Från årskurs 3, som är här i egenskap av huvudrollsinnehavare faktiskt i en stor dramaproduktion som just nu är under inspelning här på skolan. Stämmer. Berätta lite om Larsson, som filmen heter. Ja, Larsson, det är en svensk kriminalhistoria historia, kan man säga. Mm. Som handlar om två poliser. Larsson, som jag spelar, och Mokvist, som Tobbe här spelar. Mm. Som ska utreda diverse mord och sånt som poliser gör. Diverse mord? Mm. Ja. Ja. Alltså, ja. Du spelar själv Larsson då. Mm. Vad är det för typ av karaktär? Ja, det är en, ska man säga, ensamvarg kan man kalla han, lite... Ja, ensam helt enkelt. Och, men han är väldigt duktig polis, han har varit med länge i yrket. Mm. Kan det mesta. Många av hans kompisar litar väl på han. Det är väl han som man kan lita på stationen. Du är Larsson, men ni båda spelar poliser. Mm. Vad är svårast med att vara polis? Oj, vad är svårast? Mm. Ja, nej, det är jättesvårt. Vi har inte, inför den här produktionen, har vi inte liksom kollat på något. Hur poliserna jobbar liksom. Så vi får ta lite det man har sett ifrån filmen. När beräknas filmen vara klar då? Runt jul. Runt jul. Och sen kan man ju se filmen. Det är en filmvisning till. Mm. Den vet ni givetvis när den är. Klockan 13. Klockan 13 var någonstans? På tredje våningen. På tredje våningen. Nu är det bakom kulisserna på den här filmen då, så man får se lite hur arbetet har gått till. Det är när vi jobbar med filmen och vissa klipp som är klara också. Mm. Ja, precis. Vad kul. Mm. Film har ju blivit ett ganska stort ämne på skolan. Det måste ju vara väldigt kul. Ja, det har växt lite mer nu. Lite mer satsning på det också. Ja. Så att, det är kul att jobba med det. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit. Er kan man också höra i radio som sänder här på vår tv-kanal. Men redan nu ska vi få se lite av arbetskopian, ska jag säga. Också ifrån just Larsson i regi av Fredrik Jonsson. Ja, förhör med skärligen misstänkt inleds klockan 17.35 svensk tid. Kan det vara så vänlig upp ert namn? I mikrofonen. Ja, har ni inget namn eller vet du inte vad du heter? Jag heter Radek Vorsek. Ja, Radek. Varför sprang du ifrån oss? Ja, vi har jävligt goda skäl att plocka in dig misstänkt för mord. Som du har någonting att säga. Ja, ni kommer in i Zabiwe. Något sånt. Saksters, mikrofon för tuppe. Ja. Jag har inte dött någon. Ni jävla fascinsnutar. Varför sprang du då ifrån platsen när vi dök upp? Ja, har du sett någonting? Larsson. Ja. Kom hit. Mokvist, tar vi här. Ja, Larsson. Det här är två kollegor från utlänningsroten.
Johansson och Persson som jag tror har något att berätta om vår fåordige vän där ute. Jaha. Ja, er fåordige vän är en illegal flykting som vi letat efter en längre tid. Han ska ut ur landet och det är omedelbart. Ja, nu är det ju ganska mycket som pekar på att mannen där ute har någonting med mordet på Viktor Henriksson att göra, så att jag skulle nog vara glad att behålla honom ett tag här. Vad är det som säger att han har någonting med saker nu? Ja, han flydde från brottsplatsen när vi kom dit. Ja, och som jag sa så har han hållit sig undan polisen ända sedan utvisningsbeslutet togs. Dessutom var ju ni där. Det var kanske därför han sprang. Jag tror ändå han har någonting med mordet att göra. Han kan ha sett någonting i alla fall. Ja, men varför har han inte sagt någonting då? Ett mord kan vara ganska skrämmande för folk. Han kanske inte vill bli inblandad. Jaha. Jag tror jag vet hur vi ska kunna få våran vän att tala. Ja, han ska ut ur landet i vilket fall! Ja, det där var jag på slutet. Jag hade en väldigt liten och men dock så viktig biroll i den här dramafilmen alltså, som heter Larsson. Som att det går att beskåda den här filmen ska jag säga på våning 3 klockan 13.00 när man visar bakom kulisserna där. Det är faktiskt värt ett besök kan jag väl säga. Vi har pratat om inackordering och oavsett hur man väljer att lösa sitt boende här i Stockholm så är det värt att göra ett försök och höra av sig till alla de vänner och bekanta man har i den här stan. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi sänder igen om 15 minuter. Då handlar programmet om vad som är bra och dåligt med denna friskola i Nacka. Tills dess så bjuder vi på högkvalitativ underhållning från radiostudion som man också kan besöka här i huset. Tack för nu. Svett då, så att säga då? Det är en bostadsrätt faktiskt numera. Mm, så du har köpt lägenheten? Ja. Men ni satsar på det i alla fall och la ut de pengarna som den kostar? Ja, menar, en lägenhet idag i centrala Stockholm får du ju tillbaka alla pengar med vinst. Precis. Så att det är ett säkert kort. Caroline, välkommen. Hur fick du tag på din lya, din inakurier? Ja, hon hade annonserat i DN. Mm-hmm. Men vi hade annonserat i DN också, fast det var inte så här. Vi fick väldigt mycket svar från lite längre ut på landet, typ Älta och sådana saker. Berätta lite om hur du bor nu då. Jag bor inneboende hos en mamma och en dotter. I ett rum då? Ja, en trea på Söder, så det är väldigt trångt. Ja, okej. Okay. Ja, inackorderad i lägenhet dessutom alltså. Ja. Ja, i en lägenhet. Linda flyttade direkt nästan till egen lägenhet, men du mellanlandade i en annan lägenhet som inackorderad då? Ja, det gjorde jag först när jag började här på min gymnasiet. Sen efter halva terminen ungefär så flyttat in i en lägenhet. Hur var det då? Det var jättehärligt. Jag trivs jättebra. Det var betydligt bättre än att bo inackorderad. Så du har många fler goda erfarenheter av att bo i egen lägenhet? Ja, definitivt. Mm. Definitivt. Men du har också köpt din lägenhet? Jag har också köpt min lägenhet. Och det ångrar jag inte heller. Den ligger ju så pass bra till så man får ju tillbaka alla pengar också förhoppningsvis. Mm. Men det är jättehärligt att bo själv och kunna rå om sig själv. Mm. Caroline, skulle du vilja flytta till egen lägenhet eller tycker du att det går ganska bra att bo inackorderad? Jag ska faktiskt flytta från dem nu efter jul till ett annat inackordering inneboende på Värmdö istället. Mm. Men det är klart jag skulle hellre bo själv, men det är ganska skönt att ha folk omkring sig också. Mm. För att jag har flyttat ganska långt så tror jag skönt att ha folk nära. Vi ska gå till vår reporter nu, Etty Igel som står i kafeterian med en tjej från Mora faktiskt. Hej, det här är Etty. Nu står jag i kafeterian med Jenny ifrån Mora. Hej Jenny. Hej. Du går i ettan här i skolan. Varför började du här när det är så långt bort? Dels så ville jag flytta hemifrån, för jag kände att jag inte orkar bo kvar där jag bodde längre. Och sen så ville jag gå på en bra mediaskola och jag har ju varit här och hälsat på en sån här öppet husdag. Och jag tyckte skolan såg jäkligt fin ut, så jag tänkte att här vill jag gå när jag kom hit. Så, så du har varit här på någon sorts öppet hus eller någon visning eller så? Ja, vi var här ett par personer från min gamla skola då, som åkte ner hit och tittade, för vi kanske ville åka hit då. Men jag tänkte att eftersom det är så långt så kan jag inte söka till en skola så långt bort utan att vara här. För jag menar, det kunde ju ha varit ett helvete, om man säger så. Så att jag ville gärna se liksom vad det var jag gav mig in på innan jag gjorde det. Okej, men du trivs på skolan. Du är glad att du gjorde det, eller?
Ja, jag trivs jättebra och jag är jätteglad att jag valde hit. Jag låg ju på reservplats först och jag blev så jäkla glad när jag märkte att jag väl hade kommit in. Då. Det var helt underbart. Vad bra. Kul att du går här. Okej, nu är det dags att gå tillbaka till Fredde i studion. Ja, tack för det, Etty. Jättekul. Vi ska prata lite mer. Martina, berätta lite om, finns det några, ser du några negativa delar med att bo i en lägenhet? Det som har varit, eller negativt ska man inte säga, men mindre roligt är väl kanske att hyran då, eller i mitt fall bostadsrättsavgiften, är mycket högre. Ja, får man fråga vad du betalar liksom för? Bostadsrättsavgiften då ligger på 1,5, men det är då inräknat att man får varmvatten och de fixar nya tvättmaskiner om saker och ting går sönder, så att det är jättebra. Det är bra. Caroline, vad betalar du i hyra för din inackordering? 2,4. 2,4, det är ganska mycket. För det är väldigt mycket tycker jag. Var någonstans bor du då? På Söder. Vi är just ganska tull. Kanske man får räkna med att betala lite extra då för att bo i stan. Det är i och för sig sant. Linda, hur har du det ekonomiskt med din lägenhet? Det går ganska bra. Jag har en månadshyra på 1,7 då. Sen, det är väldigt bra. Ja, så sen har jag ju en bostadsrätt då, så då har man ju det, är det här stora lånet. Ja, precis. Men vi har väl glömt att berätta det här att flyttar man då som de flesta har gjort hit kanske, eller 30% av de som går här i alla fall, då får man ju faktiskt dina inackorderingsbidrag som underlättar väldigt. Jag då som kommer från Göteborg kan man väl säga har 1,8 tror jag. Och det täcker ju faktiskt min hyra. Så att det tror jag inte man ska glömma sådär. Okej, en sammanfattning alltså. Lägenhet är bra, men att även inackordering är ett lämpligt alternativ till boende i Stockholm. Ja, jag tycker det. Ja, precis. Tack Martina, Caroline och Linda för att ni kom hit. Tack så mycket. Nu ska vi gå till receptionen där vi har en reporter, en från ettan faktiskt. Hon heter Sanna. Här står jag med Micke som har flyttat hemifrån. Vart bodde du förut? Jag bodde i Oxelösund utanför Nyköping. Och nu bor du i Stockholm? Nu bor jag i Solna. Okej. Hur länge har du bott här? I drygt ett år. Och hur känns det att flytta hemifrån i så ung ålder? Det känns bara kul. Alltså det är inte så mycket ansvar som man tror, utan det bara kommer efterhand. Så här. Tvätta och städa och laga mat och sånt där. Är du hemma ofta? Inte så ofta som jag borde vara. Okej, hur ofta är du hemma? Var tredje helg ungefär. Ungefär var tredje. Men hur blir det med alla kompisar som man hade? De får komma upp istället. Det blir ofta då, eller? Ja, och sen ringer jag hem rätt mycket också. Okej. Kände du att det var rätt att flytta hemifrån vid så ung ålder? Jag saknar alla kompisar, men det är kul att bo själv. Men saknar du inte det här med mamma kommer på frukost, med frukost på sängen och någon bädda sängen? Jo, ibland gör man det, inte alltid. Ja, det var allt härifrån. Tack så mycket. Sanna, alltså vår reporter från ettan, gick ju riktigt bra det där faktiskt. För att visa på den otroliga bredd av medieinriktningar man faktiskt kan välja här på Mediegymnasiet, så hälsar jag välkommen hit nu, Fredrik Jonsson. Välkommen, du är här i form av regissör till ett nytt filmprojekt, stort filmprojekt, Larsson heter filmen. Det gör den. Berätta lite om bakgrunden till Larsson. Bakgrunden? Idén. Personligen så gillar jag Beck ganska mycket och det är väl därifrån idén kommer lite. Idén var att göra något som var, vad ska man säga, parodi på Beck och polisfilmer i Sverige liksom, kan man säga. Och sådär, typ. Okej, polisfilmer i Sverige och det resulterade i Larsson alltså, som är någon slags kriminalhistoria. Ja, det ska väl vara något liknande. Alltså. Hur många är det som jobbar med det här teamet då? Vi är 5 stycken som liksom har till uppgift, aktivt som har till uppgift att se till att det här blir gjort alltså. Men sen har vi ett gäng med folk som är skådisar. Jag vet bland annat att du är med också. Ja, konstigt. Ja. Du går i trean och har valt film och läser det hela året nu så att säga. Hur är det? Alltså, vad är det för slags utbildning ni får i till exempel i ditt fall då att regissera? Ja, alltså jag tror att
den utbildning vi har nu, den tycker jag funkar väldigt bra. För liksom, jag har haft väldigt mycket liksom, som jag vill göra. Va? Mm. Och vi lär oss inte så mycket. Vi har inte så mycket undervisning, så, utan vi lär oss av att göra saker och ting, kan man säga. Är det den naturliga liksom, rätta vägen till att, eller in i ett yrke? Ja, det är det väl. I alla fall, vi sa det, vi diskuterade med vår lärare innan när vi i början av kursen då, att liksom hur vi ville lägga upp det. Och då så kom vi fram till att vi ville göra grejer och liksom se ut efter det, liksom vad man kan göra bättre och liksom pröva på att få göra saker. Mm. Och om 5 minuter ungefär så kan man se bakom kulisserna reportage på 3:e våningen av hur inspelningen av filmen har gått till. Jajaja, kan det vara lite intressant sådär. Ja, det hoppas jag. Framtidsprojekt då, lite snabbt. Har ni för många produktioner? Alltså vi, först och främst ska det här bli klart. Alltså. Mm. Och när planeras det bli det då? Till jul alltså. Till jul. Inte en sekund längre alltså. Nej, tack så mycket för att du kom hit. Men redan nu så ska vi faktiskt få se lite utav arbetskopian till just Larsson i regi av han här, Fredrik Jonsson. Ja, förhör med skäligen misstänkt inleds klockan 17:35 svensk tid. Kan det vara så vänlig uppge ert namn? I mikrofonen. Har ni inget namn eller vet du inte vad du heter? Jag heter Radek Vorsek. Ja, Radek. Varför sprang du ifrån oss? Ja, vi har jävligt goda skäl att plocka in dig misstänkt för mord. Som du har någonting att säga. Ja, ni kommer in i Zabiven. Något sånt. Mikrofon för tuppe. Ja. Jag har inte dött någon. Ni jävla fascistnutar. Varför sprang du då ifrån platsen när vi dök upp? Ja, har du sett någonting? Larsson, ja. Kom hit. Bokvist, tar vi här. Ja, Larsson. Det här är 2 kollegor från utlänningsroten, Johansson och Persson, som jag tror har något att berätta om vår fåordige vän där ute. Jaha. Ja, er fåordige vän är en illegal flykting som vi letat efter en längre tid. Han ska ut ur landet och det är omedelbart. Ja, nu är det ganska mycket som pekar på att mannen där ute har någonting med mordet på Viktor Henriksson att göra, så att jag skulle nog vara glad att behålla honom ett tag här. Vad är det så att han har någonting med saken? Ja, han flydde från brottsplatsen när vi kom dit. Ja, och som jag sa så har han hållit sig undan polisen ända sedan utvisningsbeslutet togs. Dessutom var ju ni där. Det var kanske därför han sprang. Jag tror ändå han har någonting med mordet att göra. Han kan ha sett någonting i alla fall. Ja, men varför har han inte sagt någonting då? Ett mord kan vara ganska skrämmande för folk. Han kanske inte vill bli inblandad. Jaha. Uh-huh. Jag tror jag vet hur vi ska kunna få våran vän att tala. Ja, han ska ut ur landet i vilket fall! Ja, filmprojektet Larsson alltså beräknas bli klar till jul. Och ja, det var jag i slutet här kan jag väl säga, utan att skämmas. Kan jag få något betyg på min skådespelarinsats? Ja. Nej, jag tycker det är mycket bra. Men jag menar, din skådespelarinsats hade inte varit ett några utan bra regi. Precis. Så. Från regissören själv där, det är bra. Det ska bli kul. Som sagt, snart kan man alltså kolla på bakom kulisserna reportaget på 3:e våningen. Tack så mycket för att du kom hit. Tack själv. Ja, vi har pratat om att flytta hemifrån. Oavsett hur man väljer att lösa sitt boende här i Stockholm så är det värt det. Helt klart, det kan jag säga. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi sänder igen om 15 minuter. Då handlar programmet om vad som är bra respektive dåligt med denna friskola i Nackastrand. Tills dess så bjuder vi på högkvalitativ radiounderhållning från radiostudion som man också kan besöka här på entréplanet i huset. Tack för nu!
Då för sista gången, välkomna in till Mediegymnasiets tv-studio som ligger här på entréplanet. Ja. Nu är det Puff och jag som sitter här, ja. Eller Malin kanske man ska säga. Ja, men Puff var mycket roligare. Lite mer formellt kanske. Ja, okej okay då. Okej, vilket fall som helst. Vi kan väl sammanfatta dagen lite. Vi har ju tagit upp en hel del ämnen här i våra diskussionsforum. Precis, ja det har varit väldigt bra tycker jag. Det har gått väldigt bra. Just i mina program så har det kommit upp väldigt mycket bra saker om skolan. Mycket fördelar. Ja, du vet mycket, eller du fått veta mycket om skolan helt enkelt. Ja, av det jag har hört så har ju fördelarna övervägt i alla fall. Och det är jätteroligt. Det är det som är, det är bra. Mm, absolut. I mina program så har vi pratat mycket om det här stora saken att flytta hemifrån. Det är en väldigt stor sak och som ungefär 30% av de som går här har gjort. Vi ska direkt nu faktiskt över till vår utsända reporter i kafeterian. Jaha, då står jag här i kafeterian. Och det gick lite snabbt. Jag var lite oförberedd, men jag har en gäst i alla fall. Hej, du heter? Maria George. Maria George, du är här på öppet husvisning. Vad är ditt första intryck? Ja, mitt första intryck var väl att det såg väldigt bra ut här och väldigt stort var det. Vi hade inte förväntat mig det och väldigt, många verkar väldigt trevliga. Och ja, det skulle väl passa mig på något, till någon grad. Hur kommer det sig att du ville komma hit på öppet hus? Vad var det som intresserade dig? Jag är väldigt, vad ska man säga, film och just intresserad av just media och journalistik. Och det verkade liksom något för mig, just det här. Så det var, jag blev väldigt förvånad när jag fick, så jag pratade med väldigt många människor. De verkar jättetrevliga. Så det kändes som ett ganska naturligt val att kolla? Ja, det kändes väldigt, ja det tycker jag. Och du kommer ju från Saltsjöbaden, så det är ju nära och bra. Men du planerade inte att komma hit ifrån början? Nej, det gjorde jag inte. Jag planerar, eller vad man ska säga, jag vill till Gotland egentligen och gå på filmgymnasiet där eftersom jag ansåg att de hade väldigt många möjligheter där. Men så kom jag hit och pratade med många människor som sa att ja, man har lika stora möjligheter här och det ser det närmare och så det är jättebra. Hur hörde du talas om den här? Ja, jag läste väl. Jag hade koll på det här sedan åttan att oj, gymnasieval i nian, hjälp. Och så då har jag letat efter böcker och verkligen läst vad som gäller. Att man får välja inriktning i tvåan och tagit reda på lite fakta. För det intresserar mig väldigt mycket. Du skulle vilja läsa film när du kommer hit då, eller? Ja, det skulle jag hemskt gärna. Ja, vi får hoppas att du börjar överväga att åka till Gotland och kommer hit istället. Nu ska vi tillbaka, hej, till studion. Ett igel alltså, en av de våra duktiga reportrar som har funnits ut på skolan med våra externa kameror idag. Ja, Margret Näström, rektor, en av Mediegymnasiets kommande elever såg du här kanske? Hoppas jag. Du har träffat en hel del människor idag. Ja, det har jag gjort. Jag tror att jag känner mig precis som besökare, överväldigad av det här enorma programmet och insatsen som ni har gjort idag. Alltså, helt fantastiskt. Ja, men jag vill utmana er på en gång. Mm-hmm. Ni ska naturligtvis, utifrån att ni är så oerhört samkörda, göra något kanonbra i vår som når en större publik. Hoppas jag. Det ser man. Ja. Varför inte? Jo, bra, då diskuterar vi det senare. Okej, det blir ett framtida projekt redan. Precis, riktigt rejält ska vi göra tycker jag. Ja, men vi vill ju veta mer om detta nu i och för sig, men du har inget ytterligare att komma med. Det är bara en tanke som har dykt upp nu. Men jag tycker naturligtvis att ni har sån enorm kapacitet och ni har visat idag att ni klarar de allra flesta situationer. Då tar vi en rejäl situation och en rejäl utmaning. Det låter jättekul också här. Ja. Kul. Margret, berätta lite om de människor du har träffat idag. Vad är det för folk som har kommit här då och hälsa på idag? Ja, det är föräldrar och naturligtvis tänkbara nya elever. Om jag ska jämföra med förra året så kanske det är färre andra släktingar. Okej. Då var det flera mormor, morfar och så med också. Jättekul. Men hela det här att söka till gymnasiet håller tydligen på att bli en mycket större omfattande
engagemang så att säga, för hela familjen än det har varit tidigare. Så tycker jag att det ser ut. Mm. Och det är ofta föräldrarna som är mer engagerade än ungdomarna tycker jag, när de går runt och frågar om hur... Ja. För, ja, kanske små eller barna kanske inte vågar riktigt. Men man ser väldigt engagemang i föräldrarnas. Ja. Det är kul. Mm. Har du haft några långväga gäster idag? Ja, man kan väl säga att vi har alltid haft rätt många elever från Dalarna i olika delar. Mm. Och det finns fortfarande sökande därifrån, mm. tycker jag, som kommer hit. Ja, Skåne, är inte skåningarna underrepresenterade på den här skolan? Jo, det kanske de är. Ja. Så kan det vara. Men visst är det så, övervägande delen är ju ändå Stockholmsbor just idag. Mm. Sen har vi då en dag i veckan, tisdagar brukar det vara, eftermiddag från och med nu, besöksgrupper hela våren. Mm. Så att antalet personer som besöker oss från öppet hus fram till all sökande tid är ju väldigt, väldigt stor egentligen. Många tankar och idéer har du säkert fått och nya uppslag till hur man kan förbättra skolan. Vad är det speciellt som du har tagit till dig i den vägen så att säga? Jo, jag tycker att vi ska försöka skapa runt de olika inriktningarna en större fördjupning kan man säga. Va? Och också se till att vi löser alla de praktiska sakerna som hör ihop med det. Men ska vi komma lite utanför dörren? Ska vi kunna umgås med andra företag, andra skolor ute i Europa? Nu har vi samarbete med en skola i New York som är påbörjat och så, va? Så tror jag att vi ska lägga mer energi på stora frågor än på de små. Mm. Och så länge vi blir mätta till lunch kan vi väl vara nöjda. Ja, om vi blir det. så tycker jag att vi ska bli nöjda. Vi ska gå över till vår utsända reporter direkt i receptionen nu. Ja, nu står vi här med Jocke som har varit producent för tv-sändningarna då. Hur har det gått? Ja, det har gått väldigt bra. Det har varit förvånansvärt väl planerat, jag vet inte. Har du hunnit se någonting av hur det har gått i övrigt i skolan och så? Ja, hur har stämningen känts i skolan när du har varit ute och sprungit så här? Ja, folk har gått ifrån mycket när man springer rakt fram, men det har varit en avslappnad stämning med mycket folk. Har du fått så här, har du känt att det har varit så här hjälpare, var oplanerat eller något sånt där som det kan kännas vänner lite stressigt? Ja, i början så det var inte ett schema som skulle skrivas och sådär, men senare efter middag så har det inte varit någonting mest. Jag bara sprang omkring och skrika på alla, så har de redan skrikt tillbaka. Så överlag så har hela dagen bara flutit på och varit jättebra? Ja, det har varit jätteskönt. Jag vet inte. Väl planerat, det var skönt. Det är bra, då går vi tillbaka till studion. Mm. Tack så mycket för det. Jonna, gotlänningar har vi en del på skolan också, Margret. vi ska direkt över nu till vår reporter Etti som finns utanför vår kafeteria med en kille som heter Valle. Hej, nu är jag tillbaka, Etti, och jag står här med Valle. Ja. Hej! Hej. Du har redan en dotter som går på den här skolan, så det är andra gången du är här på öppet hus. Ja, det är riktigt. Vad är ditt intryck av skolan? Vad var ditt allra första intryck? Jag kände mest någon sorts sorg. Jag vet inte, jag var 20 år yngre och kunde gå här själv. Det var faktiskt det första intrycket. Att med alla prylar som ni har här, det är så förbannat orättvist att inte jag fick gå här. Så du fick ett bra intryck av skolan med andra ord? Ja, det kan man säga. Första intrycket var ganska bra. Sen var det ju lite liv i media då ett tag efteråt, men jag tycker att det var nog inte så mycket att bry sig om egentligen. Men jag är intresserad av att se hur det går i fortsättningen. Att man får liksom lite föräldramöten och sådana saker och kan engagera sig lite mer vad som händer där då. Absolut, och så är det också att möjligen en annan dotter, din andra dotter, ska börja här. Hon är på öppet hus här idag, så då ligger det ju extra mycket i ditt intresse. Om två av dina döttrar går här. Ja, självklart. Det är riktigt. Så vad är det mer du tycker är bra med skolan förutom utrustningen? Tycker du om lokalerna, människorna som går här, lärarna? Har du någon åsikt om det?
Ja, jag tror det mesta är ganska bra och rektorn och jag har ju pratat lite grann också i telefon och sådär. Det var ju aktuellt då med någon vikarier för media. Då har jag lite kontakter och som jag mejlade vidare till honom och sådär. Nu vet jag inte om det blev just den personen då, va? Men jag tycker det känns ganska viktigt att som förälder att engagera sig lite i vad de små barnen håller på med. Mm. Ja. Det är viktigt. Ja. Okej, tack så mycket Valle. Okay. Nu ska vi tillbaka till studion. Ja, det är oss små barn han pratar om, eller? Ja. Ja, men det är bra. Ja. Tack så mycket, Etty. Vi kan väl bara kort också avsluta med det här som mina program har handlat om att flytta hemifrån, som är ett ganska stort steg för en som är 16 år. Margret, hur kan man förbättra den situationen för oss, inklusive mig då, som har flyttat så långt? Mm. Jag tror att man kan göra oerhört mycket mer för att stötta och hjälpa er på olika sätt. Det är ett lite försummat område. Jag har rätt stora tankar och planer när det gäller skolhälsovården. Vanligt, ja. Ja. Nej, men den bör alltså bli väldigt förändrad och förbättrad. Mm. Och det jag har planerat med de som är involverade, skolläkare, det gör en stor inventering. Vilken typ av frågor har ni och vilka frågor är viktiga? För att vi har inte riktigt kläm på det. Dessutom så bor vi då i en stad som bara växer och växer utan att det byggs något. Ja, just det. Mm. Ja, men det är ganska intressant. Precis, många förbättringar på många områden. Det låter bra. Tycker jag också. Eller hur? Ja. Yeah. Med dessa ord från Margret Näström så vill vi tacka så mycket för visat intresse idag. Margret, vill säga en sak till? Jo, jag vill naturligtvis tacka alla för den här dagen. Alla som har medverkat och är här idag. Både lärare och elever som har gjort en enorm insats. Och jag tror faktiskt att elevaktiviteten idag har tagit över. Det har varit, guiderna, alltihopa har funkat så att det är faktiskt ni som har genomfört det allra mesta idag. Och alla elever ska ha tack för det. Och naturligtvis lärare också. Det har gått väldigt bra idag. Väldigt roligt har det varit också. Ja, vi är nöjda. Ja, ja, men då säger vi så länge. Vi ska avsluta härifrån. Vi kan väl också nämna också då att vi vill tacka alla som har gjort de här sändningarna varje kvart. Mm. Det har varit körigt och väldigt bra personal vi har haft på plats här runt omkring i tv-studion. Så det får vi ge oss själva en liten applåd för i studion. Liten. Yeah. Så. Och med denna varm applåd så tackar vi för oss med bilder ifrån tidigare produktioner som har gjorts i just den här studion. Yeah. Tack för idag. Tack. Ja, och vi sänder alltså live härifrån Mediegymnasiet.